Hej allihopa! Välkommen tillbaka till min kanal. Idag ska jag göra en januarifavoriter, eller ja, lite mer som en hiss och diss. För jag tänker även dissa några saker och hissa några saker. Så det blir som en januarihiss och diss ungefär. Så jag vill inte börja med de bra sakerna. Det enda beauty-relaterade som jag verkligen har gillat är faktiskt två saker. Om man inte räknar med kroppsprodukter så är det de här två. Den här såg ni i min video där jag visade min sminkning med Too Faced Le Grand Chateau förpackningen. Och det här är alltså en läppenna från Manhattan som jag har på mig just nu. Jag är väldigt sminkad just nu. För att när jag har tråkigt och sminkar mig jättemycket och då passade jag på att göra en video. Och den här vet jag faktiskt inte vad den har för färg, men den är väldigt, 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 väldigt snygg. Och sen så till den så har jag också ifrån den här. Den här är, vet jag faktiskt inte vart den är ifrån, jag fick den av min kompis. Och det är som ett liquid lipstick, det torkar alltså matt. Och det har jag också på ovanpå själva läppennan. Och det är en jättesnygg kompo tycker jag. Så de här rekommenderar jag jättemycket. Nu kanske inte det var så jättebra att rekommendera eftersom jag inte vet hur man kan få tag på de här. Men jag vet att de har liknande på MAC. Och sen vet jag även att Gerard Cosmetics har liquid lipsticks. Så där kan ni kolla in. Det andra beauty-relaterade jag tipsar är den här. Som är en palett ifrån Nude Tune. Nej, den heter Nude Tune. Den är från The Balm. Och ja, jag älskar den här. Jag fick rekommendation från Therese Lindgren för jag älskar att kolla på hennes videos. Och hon tipsade den här att det var hennes favoritpalett. Så då klickade jag hem den och den är verkligen lika bra som hon säger att den är. Nu är min lite skitig på spegeln. Men den har så fina färger, perfekta nuda färgerna, alltså nude färger. Jag vet inte vad jag skulle komma med det där. Men jag använder i princip alla färger. Det är både lite rosa, rött, brunt. Ja, exakt alla färger man kan tänka sig. Så den här rekommenderar jag jättemycket och den är till ett väldigt bra pris på Coco Panda. Så om jag hittar den så kan jag länka den i beskrivningen till er. Något annat jag verkligen har gillat är body butters. Och varför? Jo, för att man blir jättetorr på vintern. Och jag brukar inte, alltså jag inser inte det själv egentligen. Utan jag bara, nej men det är ingen fara, jag blir inte torr. För att jag är för lat för att smörja in mig varje gång jag duschar. Men man blir så himla torr, det blir nästan som att jag flagnar. Så jag rekommenderar verkligen The Body Shop's Body Butters. Nu har inte jag testat så många andra utan eftersom att jag gillat de här så har jag bara använt dem. Och det här är min absoluta favorit, det är Pink Grapefruit som är min favoritdoft. Både på typ parfymer och body butters och det luktar jättefräscht. Och det här håller väldigt länge också, den håller till en hel vecka tycker jag. Så även fast man duschar så blir man inte lika torr som man var förut i alla fall. Så de här tycker jag är jättebra att ha på vintern. Något annat jag gillat väldigt mycket den här månaden är hattar. Jag har köpt en hel del nya hattar, eller en hel del, ungefär 2-3 stycken. Men jag tycker det är jättesnyggt och jag har sett så mycket bilder på Tumblr och WeHeartIt där jag typ får all min inspiration ifrån. Så mycket snygga outfits med hattar och jag tycker det är perfekta, vad heter det? Det blir inte perfekta accessoaren att ha i garderoben. Och den här är jättesnygg, en av mina favoriter så jag visar den för er. Den kommer ifrån H&M och det är ull. Det heter ull. Ja, ull. Som har så här brunt band och den är jättesnygg och den kan man forma själv. Det är det jag gillar med de här hattarna. Jag tänker inte sätta på mig den för jag har på mig en fläta som ni ser. Så det kommer se jättekonstigt ut. Men den är i alla fall jättefin. Det sista som jag kan visa er som har varit min favorit är det här. Ni bara, vad är det där? Men det här är choklad. Nu ska jag läsa vad det står. Det är choklad. Nej. Chokladknappar. Ja, de här är jättegoda. Det är nästan perfekta så här fredagssnackset. Och det här ska man ha till bakning. Och jag har alltid blandar alltid de här två när jag gör kladdkaka. För att på senaste tiden gör jag mina kompisar jättemycket kladdkaka för att det är så gott. Speciellt på vintern. Och då har vi lagt i det här. Så att det blir som en, nästan lite som en, nästan som, hur ska man säga, en brownie. För att det här smälter så blir vit choklad i. Och vanlig choklad i och det är så gott. Och det här är även gott att sitta och, liksom, sitta och äta på kvällen. På en typ en lördagkväll eller en måndag dag, men det är verkligen jättegott att äta det här och nu pressar de här jättemycket. Men de går att köpa på ICA, vad jag vet, eller på Hemköp menar jag. Men jag har inte sett dem någon annanstans, men de är i alla fall jättegoda. De är från Odens. Alltså jag kan inte läsa en sån skrivstil för jag ser inte om det är ett M eller ett N. Ja, ni får lista ut, ni vet i alla fall hur de ser ut. Något annat jag gillat den här månaden väldigt mycket är flätor. Jag tycker det är jättesnyggt med flätor som går ner hit när man har långt hår. Speciellt på personer som har långt hår. Att det, man har två inpackade flätor och så går de ner hit. Det är jättesnyggt tycker jag och det passar typ alla med långt hår. Men jag har för kort hår som ni ser. Jag har ju klippt mitt hår för att jag trivs mycket bättre i korta hår. Men det är mycket snyggare när man har långt hår och flätor. Så jag har älskat flätor. Min fläta, vet inte om den har blivit lite förstörd nu, men så här ser den ut.
Det är alltså en sån här, två såna här flätor som jag tycker är fint att ha. Jag vet inte riktigt hur mycket ni ser, men min är alltså typ ungefär som en snedflätta, men ändå inte riktigt. Och jag tycker bara det är jättefint när man inte, om det kanske är tvättdag eller när man inte vet vad man ska göra med sitt hår, så bara släng bort det i flätan. Nu kan inte jag göra flätor, så jag ber alltid min mamma. Men jag tycker det har varit en jätte... Eller jag tycker det var jättesnyggt. Speciellt under januari. Jag har sett jättemånga som har haft flätor och det är jättefint. Det sista jag har gillat den här månaden väldigt, väldigt mycket är Zayns nya låt. Alltså Zayn i One Direction, som heter Pillow Talk. Och jag tror inte att det är någon av er som har missat den låten, för den ligger etta på topplistan. Och jag har älskat den låten, och speciellt musikvideon med Gigi Hadid. För Gigi Hadid är en av mina favorit... En av mina favoriter att få inspiration ifrån. Både klädesmässigt och utseendemässigt och allting. Hon verkar bara vara en... Hon är bara väldigt snygg. Och ja... Så om ni inte har sett den musikvideon kan jag också lägga den ner i beskrivningen. Och jag tycker verkligen att ni ska ta och lyssna på den låten om ni inte har gjort det. Men den har gått på repeat i mina hörlurar i princip hela januari sen den kom ut. Nu kommer vi till mina mina saker som jag minst gillat här månaden. Och det är faktiskt bara tre saker, men jag tänkte ändå visa dem för er. Det första är ett par mjukisbyxor. Och de här beställde jag faktiskt för ett tag sedan. Men jag använde dem väldigt mycket under januari. Och... Sen jag köpte dem, ungefär 2 veckor efter jag köpte dem, blir de jättetussiga. De här är från Abercrombie & Fitch och jag förväntade mig en jättebra kvalitet när jag beställde dem här från deras hemsida. För att det är ju ändå ett lite dyrare märke, inte jättedyrt, men det är ändå fortfarande lite dyrare. Och de tussar på en gång, absolut den sämsta kvaliteten. De har inte gått sönder, men de tussar så att de ser ut som att jag har haft dem i 3 år. Så de har blivit jätteslitna, så jag är jättebesviken. På deras, ja, mjukiskläder. Så det kanske bara hade jag fick ett dåligt par eller vad som helst. Men jag rekommenderar inte deras mjukisbyxor, tyvärr. Något annat jag även inte gillar den här månaden kanske kommer som en chock till er. Men det är faktiskt Better Than Sex mascaran ifrån Too Faced. Och jag har faktiskt på mig den nu, men jag blandar den här med Rocket mascaran. För att det går inte att bara ha den här mascaran. För att den fäller så otroligt mycket. Det kommer svart, jag blir helt svart under ögonen när man haft den en hel dag. Och det är jag verkligen jättebesviken på, för att jag förväntar mig att de här ska vara jättebra. Samtidigt, den här är väldigt liksom en dyrare mascara. Och jag har ändå minisizer, men alltså... De här ska jag, tycker jag, jag trodde att eftersom det står så här number one bestseller mascara typ så här på Sephora och sånt. Så förväntade jag mig att den här skulle vara jättebra. Och den absolut har ner volym och så, och jättebra när man sätter på den. Men efter några timmar så fäller den jättemycket under ögonen. Och det gör inte ens min Rocket mascara. Den fäller inte någonting som är från Maybelline. Så jag hade faktiskt hoppats lite bättre på den här. Men samtidigt så gillar jag den. Men jag rekommenderar inte den om ni inte gillar mascara som fäller. Fäller. Något annat som jag även inte gillat är den här lip linern. Och på senaste tiden har jag gillat att linat mina läppar. Som ni kanske ser på mig just nu så har jag använt lip liner och även en lite mörkare färg på läpparna. Men det tänkte komma till att den här är från L'Oréal Paris. Kanske inte något, det var inte så att jag förväntade mig att det skulle vara världens bästa lip liner, men den här är verkligen dålig. Den funkar helt okej så fort man sätter på den, men den försvinner alltså inom en timme. Den är så den är har jättedålig hållbarhet. Och det är synd för att den är väldigt en fin färg. Men varför jag tror också att den har dålig hållbarhet är för att den är glansig. Och de matta brukar oftast hålla bättre. Jag har i alla fall i färgen 716 Timeless Volcano. Eller Volcano. Så den rekommenderar jag inte. Jag rekommenderar tyvärr inte deras läpppennor. Jag har faktiskt även testat en annan deras läpppennor. De har ingen bra hållbarhet. Vilket är jättesynd för att de har väldigt fina färger. En låt som jag verkligen inte har gillat den här månaden heter, jag tror den heter Russian Roulette. Det är alltså en låt som ligger på topplistan. Och jag bara, vad bra, en ny låt, nu ska jag börja lyssna på den. Och den är så jobbig att lyssna på här, jag ska sätta på den. Herregud, alltså den är så jobbig, jag får ont i huvudet när jag lyssnar på den. Och det är bra för folk som kanske gillar så housemusik, verkligen såhär dunkemusik. Och jag själv gillar liksom housemusik, men den här är alldeles för mycket. Och det låter så otroligt mycket så jag får ont i huvudet. Så den har jag verkligen inte gillat. Så fort jag har hört den på radio, jag bara, nu byter jag kanal. För att jag tycker det är verkligen en jobbig låt. Sådär, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och som sagt, jag ska börja lägga i lite diss-saker också i varje favoriter-video, fast då kommer det istället heta
hiss och diss. För att jag tycker att det är ändå bra att dela med sig vad man har gillat och vad man inte har gillat. Så att man kan få tips på vad som kanske är bra att köpa och vad som är mindre bra att köpa. Och sen är det som sagt bara vad jag tycker. Men ja, jag hoppas att ni tyckte om den här videon, så ses vi nästa. Ha det bra!